Let's go make some turns. Turn deep. Turn bold. Turn fast. Turn. Off. Turn up the volume. Turn upside down. Turn together. Turn into a hero. Turn cities into playgrounds. Turn first times into lifetimes. For every turn. Bags are packed, are you ready to go? Så varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Skidlärarpodden med mig och Anna. Och idag har vi den stora äran att välkomna Fabian Rimfors till podcasten. Varmt välkommen. Tackar. Alltså bara efternamnet är ju fantastiskt inspirerande. Det är både fint och sen så är det ju väldigt mycket historia i det. Ja, det var ju min gammelmorfar som tog det efternamnet. För egentligen är jag född Andersson precis som han var född Andersson. Det fanns så många Ulle Andersson på regementet, fältjägarregementet i Östersund, när han var där, kom dit 1914 eller 15. Så då uppmanades han att byta efternamn, så då bytte han och hans syskon efternamn. Och sen när mina föräldrar skilde sig tyckte min mamma att jag skulle ta hennes efternamn. Men då tyckte jag att men då blir det väldigt tydligt att vi väljer mellan mamma och pappa. Så då går vi längre bak, då tar vi gammelmorfar. Så mormor blev väldigt glad medan min mamma blev inte lika glad. Men min pappa var ganska belåten. Precis, och vi ska ju få, det är väl egentligen huvudsyftet med dagens samtal, att vi ska prata om din gammelmorfar och i relation till då starten av Skidlärare Sverige, kan man väl säga. Men innan vi börjar kliva in på det så är ju vi nyfiken att vi och alla som lyssnar ska få lära oss lite mer om dig, Fabian. Vad ska man säga, om du placerar dig själv i Skidlärare Sverige idag, vars är det? Rent geografiskt är jag så långt ifrån det man förknippar med skidlandskap som möjligt i Sverige. Jag bor på Österlen i Brösarp. Dock är Brösarp känt för sina backar. Så vi har en skidbacke med lift. Där jag faktiskt så sent som helgen som gick hade ett litet gäng som testade att åka grässkidor. Men vi har ju liften igång ibland på vintrarna, inte denna vintern. Men sen är det ju framförallt egentligen då genom min mamma, som Ulle Rimfors var ju hennes morfar, som passionen för att åka skidor har levt vidare i släkten. Min lillebror gick i skidlärarlinjen i Järpen och jobbade som skidlärare i många år. Jag kom inte så långt. Jag började lite senare. Jag började intressera mig liksom för att kunna lära ut i samband med att vi restaurerade skidbacken här i byn. Och då var min plan att vi skulle kunna ha skidlektioner och så i vår lilla flyttbacke. Den är ju inte högre än 27 fallhöjdsmeter. Men sen blev det liksom inte så pass bra vintrar. Vi hade bra vintrar då just när vi renoverade upp den och hade ju över 1 meter snö 2010 till exempel. Natursnö då. Men det har aldrig riktigt kommit tillbaka. Vi har haft hyfsade vintrar, men inte så att det funnits utrymme för någon skidskola. Men när det kommer, då är ni redo? Ja, vi behöver bara 1,5 decimeter. Vi arrangerade ju SM i gräslalom i 4 år i vår lilla flyttbacke. Och då hade vi John Deere och komma dit och klippa backen. I och med att den då var kortklippt behövdes det inte så mycket snö. Just det. Så ungefär 1,5 decimeter är ganska lagom, för då krävs det mer än en sladd för att det ska bli grönt. Just det. Men är det här en främjandetbacke eller? Nej, det är Brösarps alpina skidklubb som anlade den. Klubben bildades 72 innan Stenmarksfest.
Men backen är den invigdes väl nyår 80-81 i utkanten av min pappas äppelodlingar. Och det är väl tyvärr då den kanske minsta backen utav de hundratals backar vi har runt byn, men det är också kanske den enda då som fungerar för ändamålet som inte är naturreservat. Just det, det är det. Ja, just i och med att vi har en lift. Nu liksom när mina barn då, yngst är ju 11, de är inte lika roade utav backen längre. Egentligen de andra backarna är roligare, så när det kommer snö så finns det en viss plikt att öppna skidbacken, medan skidtarmen suktar egentligen mer efter de andra backarna där man kan springa upp och ner och leka dagarna ända. Precis. Du har ju också skrivit en bok. Ja, Hur kom du på det? det var faktiskt en herre som heter Rune Sundmark han satt ju i styrelsen då för Svenska skidlärarföreningen och jobbade på Sveriges Radio i Kiruna. Inför att de skulle fylla 20 år. När var det här då? I tid? På 70-talet. Ja. Då intervjuade han min gamla morfar. Och det blev 16 rullband. Och sen tror jag det var 2006 eller 2007 som han ringde mig och jag kände inte till honom. Och berättade att han hade de här rullbanden och att han hade lovat min gamla morfar att egentligen göra någonting mer av dem. Mm. Och det var många som tyckte att min gamla morfar själv borde skriva en bok. Han skrev ju många böcker själv om just skidåkning och framförallt instruktionsböcker. Även en reseskildring. Men att skriva några memoarer var han inte direkt intresserad av. Och då hade Rune Sundmark lite dåligt samvete. Så han ringde och lämnade uppdraget till mig istället. Och då jobbade jag också på Sveriges Radio. Aha. Och tyckte vi liksom att, och min fru också liksom att, ja men här har vi liksom ett ljudmaterial. Och jag kände igen de här berättelserna och skrönorna som jag hörde på rullbanden från när jag själv var liten. Men då hade jag var inte lika intresserad av hemkokt skidvalla och träskidor på den tiden. Då var jag mer intresserad av Ingemar Stenmark och det var ju Ulle själv. Så att våra samtal gled ju alltid direkt in på Ingemar istället. Men när jag då hörde de här inspelningarna så fick jag tillbaka alla de här minnena och kände att då är det väl min plikt att gräva vidare. Sen ägnade jag ungefär 3 år åt att gräva fram material i källaren på universitetsbiblioteket i Lund i hur många timmar som helst. Så gick igenom all mikrofilm för Östersunds-Posten och andra tidningar för att gräva fram förstahandskällorna. Verifiera många av de här skrönorna som jag hade hört och vuxit upp med när jag var liten. Men när föddes och dog Olle? Han föddes 1896 och sen gick han bort dagen innan olympiska elden släcktes 94. Ja. Så han fick vara Det är med ett om långt Pernilla Wiberg liv. där. Och jag trodde ju själv, innan jag själv började gräva i det här, många uppfattade som att han var över 100, men det var han ju aldrig riktigt. 98 då? Knappt. Han Knappt, skulle ja. fyllt 98 2 månader senare. Nej, så jag fick ju själv lära mig väldigt mycket nytt när jag grävde. Fick du åka skidor med honom? Jag åkte aldrig riktigt med honom. Men jag stod i hans trädgård och fick instruktioner hur jag skulle göra. Hur gammal var du då? Ja, jag kan ha varit någonstans mellan 5 och 7 kanske, tror jag. Jag började inte åka ut för själv förrän jag var 5. När jag följde med min mamma, jag och min lillebror som var 1 fick följa med henne till Kitzbühel. Och då skulle jag egentligen sitta på ett dagis, men jag tjatade så mycket så till slut så hyrde en skidor till mig också. Och det funkade. Så min lillebror fick sitta själv på dagis. Men nej, men då det föddes ju en gnista där och i och med att vi hade en skidklubb i Brösarp så åkte vi ofta med skidklubben och det var ju ingen tävlingsklubb
utan det var ju någon slags rekreationsskidklubb där man åkte iväg tillsammans. Den här delade skidglädjen. Och vi åkte ju ofta upp till Åre, framförallt Duved egentligen när jag var liten, men vi bodde ju ofta hos min gamla morfar då. Och det var ju vid något av de här tillfällena som när vi hade pratat Ingemar Stenmark och jag tyckte det såg ut som att Ingemar åkte med benen ihop. Vilket man skulle göra då på 70-talet ju, men Ingemar åkte ju allt annat än med benen ihop. Han är ju verkligen långt ifrån varandra, särskilt med de klivsvängarna. Men det ser ut så när man har höga vinklar. Och det var ju så jag ville åka. Eller jag ville ju åka med benen ihop. För jag tyckte det såg ut så. Men Olle försökte få mig då att åka med den här klivtekniken. Så vi var inte riktigt överens. Vad roligt. Men jag tänker innan vi är nyfiken på att höra din gammelmorfars historia och som vi sa tidigare och skidlärare Sveriges historia. Men jag tänker om vi gör bokslut på din skidlärarhistorik än så länge. När gick du första utbildningen och vars var den och hur tyckte du det var? Ja, men den allra första var en sån här introduktionskurs i Isaberg. I och med att jag bor där jag bor så är det inte lika lätt att pipa iväg till fjällen när man har fått barn. Men Isaberg var lagom och det var ju över en helg. Så året efter så hade jag liksom fått blodad tand. Och då gick jag steg 1. Som jag tror då var väl i Bydalen samtidigt som du var för din steg 2, Joel, i Bydalen. Och sen steg 2 gjorde jag då i Idre året efter. Men där började jag också få för många barn. Jag har 3 barn nu och då är det fler barn än vad vi är vuxna. Med tanke på att jag bor här nere så var det inte lika lätt att fortsätta. Och så kom kravet på, då när vi gick då var det bara 3 steg. Så var jag nästan framme. Där från Idret kom ju kravet på 30 timmar praktik. De gjorde jag. Men det blev för svårt sen med avståndet och familj och hus som behövde renoveras. Plus att när vi hade snö så skulle vi ha skidbacken igång. Just det. Jag fick ju välja mig lokalt och hålla igång skidbacken och familjen och huset eller åka iväg för mig själv. Och där slutade väl det. Sen har jag hoppat in lite vid behov upp i norr då. Men sen när barnen blev lite äldre fick de gå med i en annan lokal skidklubb. Eller vad heter det? Vångabergets slalomklubb utanför Kristianstad. Så där har jag hjälpt till som tränare. Åker de fortfarande, barnen? Eller i den här vintern så skulle de ju ha gjort det, men den backen kunde inte heller öppna den här vintern precis som vår. De har ju däremot snökanoner och pistmaskiner och grejer och den är ju 135 höjdmeter jämfört med vår som är 27. Lite mer än 100% mer. Nej, men så där har det ju fortsatt. Men det är ju vad det är. En bra vinter kanske vi får ihop 10 veckor med träning där. En dålig vinter som den här blev det ju 0. Men jag tror det har hänt 2 gånger i den klubbens historia att backen inte har kunnat öppna. Jag tänker med den historiken du har och medvetenheten om, vad ska man säga, skidlärarskrået och yrket. Vad tog du med dig från din resa än så länge? En av de grejerna jag har tagit med mig allra mest det är faktiskt, det står väl redan i boken för steg 1 om den här The Lewinian Experimental Learning Model. Att vi är olika sorters inlärning. För det spelar liksom ingen roll om det handlar om skidor eller tennis eller dreja krukor. Det är ju samma saker. I samma veva då som jag gick de här stegen startade vi även eller inte vi som startade, men vi drev på kommunen här där jag bor att konvertera skolan eller förskolan till en djurskola. Och det är ju också friluftsfrämjandet, precis som heter det,
skidskolepedagogiken, den utgick ju helt från Skidfrämjandet från början, som sen bytte namn till just Friluftsfrämjandet. Och den är ju universell. Det är ju liksom en mycket större förståelse än bara för just lära sig åka skidor. Så det har jag haft med, och var en väldigt intressant liksom att lära sig det när jag slog upp den boken, att mitt barns dagis hänger ihop med skidläraryrket. I varje fall den approach vi har valt i Sverige. Och sen också det här med att man fokuserar inte på att lyfta fram vad som är fel. Det vet vi också med barn. Liksom, säger du till, rör inte den där gaffeln, liksom, ja, då blir det ju den gaffeln som är det mest intressanta man kan röra. Utan att röra på det man lyfter fram istället. Så att man har fokus på rätt plats. Det är väl de två största liksom, sakerna jag har med mig från skidlärarutbildningarna. Kan jag tycka Fint. ja, jättefint, och ett återkommande tema, eller i alla fall något som jag har påpekat många gånger. När man frågar varför, eller om någon frågar varför ska man gå skidlärarutbildningar eller varför ska jag bli skidlärare, det är direkt överförbara förmågor i resten av ditt liv, eller i mitt liv. Jag har alltid haft, det har varit min alternativkarriär, så har jag alltid kunnat bara hoppa emellan och använda de här och testa dem i personalansvarsroll till exempel. Ja. Det är otroligt lärorikt. Ja, jättefint att höra också. Jag jobbar med att utbilda utbildningsledare i Friluftsfrämjandet. Så då är det också jätteskönt att höra hur pedagogiken har liksom kommit dit där den ska vara. Utbildade ledare. Känns jättefint. Ja, det är ju det man inte tänker på, att det är ju liksom en röd tråd från att Skidfrämjandet då började med liksom sina kurser och så vidare, och sen Gösta From med Skogsmulle kommer in i bilden. Hur man börjar liksom formulera olika sätt att tänka på hur man lär ut, och pedagogiken kring det liksom, till där vi är idag. Många gör ju inte ens koppling med att Friluftsfrämjandet har någonting specifikt med skidåkning. Så att det glöms ju rätt lätt. Och än idag har skidåkningen en särställning i skidåkning och övrigt friluftsliv. Det blir väl också så i och med att skidlärarutbildningen är en internationell yrkesutbildning. Det är inte bara så att det är det i Sverige, utan den sträcker sig över hela världen. Så är det roligaste. Utöver det man lär sig på utbildningarna, dels lär man sig mycket om sig själv. I och med att du är hela dagar, det är både utomhus och sen så kvällstid med teorin. Man umgås hela tiden, så att det är ju extremt rolig liksom, utbildning. Världens bästa jobb. Det har vi etablerat sedan tidigare, och där vi febror gör det. Men jag tänker om vi då, nu är jag nyfiken på att vi tar oss tillbaka till när skidläreriet kom då till Sverige. Kan du inte berätta hur, från din vetskap, hur började alltihopa? Ja, vi behöver inte backa bandet till stenåldern nu, men för mig har det alltid varit en liten gåta när vi ändå var i förenat kungarike med Norge. Hur vi kunde missa så mycket av den skidåkning som skedde i Norge när vi bor i ett grannland. Men Sverige och Finland var ju fokuserade på längd. Och första skidklubben, det var ju 3 stycken som bildades samma år. Var det 1861 tror jag. En i Kalifornien, en i Norge och en i Australien. Och Sveriges första skidklubb var Stockholms skidlöparklubb 1879 tror jag. Där, jag vet, Nansen, han korsade i Grönland. Och hade han inte gjort det så vet jag inte hur mycket skidåkning hade spridit sig runt i världen. I och med att vi började liksom få fritid, vi hade läst om Nansen, vi hade sett vad det här med skidor var. Det fanns ju också liksom förutsättningarna att det kan bli rekreation, inte bara ett fortskaffning. Och det var ju så det hade varit i tusentals år. Det var ju ett sätt att ta sig fram och
framförallt att kunna jaga på vintern. Men när det då börjar bli någonting annat, någonting för rekreation och ha kul, då kommer ju alla de här människor som aldrig varit i kontakt med skidorna och behöver lära sig hur man ska använda det här. Så 1892 Skidfrämjandet i Sverige. Då fanns ju faktiskt även Gävle idrottsförening. Men du, visst hette det Främjandet för skidlöpningen? Föreningen för skidlöpningens främjande i Sverige är det långa namnet. Och det var därför de kallades för Skidfrämjandet. Sen tror jag det var 1938 som de... Kortare lite. Nej, det var då det officiella namnet var egentligen längre. Då blev det ju Föreningen för skidlöpningens och friluftslivets främjande i Sverige. Så då blev det skid- och friluftsfrämjandet. Sen var det på 70-talet när man kort och gott gick över till friluftsfrämjandet. Okay. Men de bildades 1892 och i och med det så började de ju instruera folk, vilket ledde till att man hade kurser. Och de här kurserna fortlevde. Min gamla morfar föddes 1896 och han fick sina första par skidor år 1900 för att hans pappa som hade sågverk hade varit i Christiania, som Oslo hette på den tiden, och sålt timmer. Och där hade han sett skidor och skidåkning, för det fanns inte i Örebro-trakten där min gamla morfar kom från. Så han köpte med skidor hem till Ulle och hans 2 äldre systrar. Så fick han dem på julafton där 1900. Därefter så bara några månader senare så gick pappan bort. Jag inbillar mig också där att det är väl det som kanske har gjort att han har blivit så besatt av just skidor. Men han fick ju lära sig själv. Det var ett par norska telemarksskidor med rottingbindning, som man kallar det. Det är en sån videobindning när du tvinnar runt, det är väl ofta björkvidjor som man har runt hälen. Han fick ju lära sig själv och samtidigt så kunde han ju läsa i Skidfrämjandets årsböcker där man skrev om tekniken. Ännu så länge hade man inte gett ut några instruktionsböcker, utan hur gammal är han nu då? Ja, men vi är på 00-talet och 10-talet. 1900? Ja, någonstans. 1914 så kommer han till Duved för första gången på skolungdomens allmänna fjällfärd. Som är en sak som... Vilket fint namn. Ja, men det var ju någonting som Skidfrämjandet arrangerade tillsammans med Svenska skiddelegationen. Och Svenska skiddelegationen, det var 2 ledamöter från vardera Skidfrämjandet och Svenska skidförbundet för att få in skidåkning i skolorna. Då lånade man bland annat ut ämnen som eleverna kunde kopiera under slöjdtimmarna i skolan. Just det. Och lärarinnorna ville ju också kunna lära. Så 1913 bildades den här Svenska skiddelegationen. Då försökte de ju samla in lärarinnor på kurser för att de skulle kunna lära sig och hur de skulle lära. 24 är väl första gången man egentligen då har svängar på programmet på en av de här kurserna. Då är det en lärarinna som har tagit initiativ till det. Då har man den kursen i Storlien. Och då är det en herre som heter Gunnar Dulén som har den här kursen. Det är ju egentligen då inte för att lära sig svänga utan för att bromsa farten. För det här handlar ju egentligen då om att lära sig kunna åka skidor för att ta sig fram i terrängen, och då handlar det om att åka på längden. Att ta sig ner från en backe, då räcker det liksom med att du kan bromsa upp farten 1 gång, 2 gånger, 3 gånger kanske. Men man gav sig inte ut för en stor backe för sakens skull att ta sig ner och ha kul för den backen. De flesta tyckte ändå att när du ska åka ner för då var det ju liksom en skräckblandad förtjusning du åkte ner. Och min gamla morfar själv, han tävlade i backhoppning och längd. Vilket han fortsatte med när han hade tagit värvning i militären. Och 1924 så åkte han Ebersteinloppet. Ett lopp på 9 mil där du har kikare och gevär och jag tror det är väl utrustning på
7 eller 9 kilo. Oj. Och så åker man hela natten, 9 mil. Och när han gjorde det så hade han gått till översten då på regementet. Gösta Liljehög, det är han som för övrigt startade Svenska fjällkarlarnas klubb och Svenska fjällklubben. Och min gamla morfar älskade ju honom, han tyckte det var den bästa chefen man kunde ha på regementet. Men då sa ju Gösta Liljehög där, liksom, när min gamla morfar kom och sa att jag har feber och mår inte så bra, så hade ju Liljehög sagt att men en gång startade jag ett lopp och hade 39 graders feber och det gick bra, jag vann. Så tänkte min gamla morfar, då får väl jag också åka det här loppet. Så han gjorde det och de vann. Men efteråt så hamnade han hos doktorn och doktorn konstaterade att han hade fått spanska sjukan. Och så att han hade fått en knäpp på hjärtat, som de sa. Så tyckte doktorn att han skulle sluta åka längd. Detta var 1924 och i och med att det började dyka upp lite om det här med så kallad utförsåkning. Fast man sa inte utförsåkning, det var utförslöpning. Just det. Så kanske det kunde vara någonting. Ulle själv hamnade på en sån kurs. Och då var det Gunnar Dulén igen. De två var ju kollegor på fältjägarregementet. Där hade Gunnar Dulén demonstrerat olika sorters svängar, bland annat plogsväng som Ulle aldrig hade sett i tid av sitt liv. Men han demonstrerade även telemarksväng. Gunnar Dulén en sväng åt vänster och sen så skulle de andra följa efter. Och då råkade Ulle svänga åt höger. Vilket Dulén påpekade att nu gjorde jag min åt vänster, men om du hellre åker åt höger, det går ju lika bra att åka åt höger om man vill. Så Ulle att jag kan svänga åt vänster också. Så gjorde han en sväng åt vänster och sen så blev han befordrad till biträdande ledare på den kursen. Och det säger ju lite om det här med vad syftet med svängarna var. Du behövde inte kunna svänga åt 2 håll. De flesta valde ett håll och så höll man sig till det. Och så kunde du ta dig ner säkert för backen. Tidigare då, eller om det var vintern innan, en österrikisk skidpionjär varit i Sverige, Georg Bilgeri. Och han hade ju haft kurs i Sollefteå och i Remshyttan. Det ena i Sollefteå då för mig var för instruktörer och det andra var för allmänheten i Remshyttan med lärare och så vidare. Och det blev så populärt att han fick komma till Storlien också. Det förvärvade ju främjandet, om det var 26 eller 27 eller 28. Och det blev ju liksom en central för utvecklingen av utförsåkning i Sverige. I och med att Bilgeri kom dit där så surrade en liten slalomfluga i vintersverige. Min gamla morfar var en av dem som hoppade på det. Vilket år är det nu då? Ja, men det är 1927. Innan dess så var det ju inte direkt någon utförsåkning. Utan det var ju det här med att hantera och ta sig ner bara. Men efter det så började man ju titta och studera instruktionsböcker från kontinenten. Då var Bilgeri Var kom han ifrån? Han var från Österrike. Och där finns ju andra österrikare och tyskar också innan. Bland annat Matthias Sudarski. Just det. Han hade ju en tävling 1905 som är den första tävlingen där man har portar. Just det. Numrerade portar. Hans tävling gick både utför, slättförs och uppförs. Och det var inte tiden som räknade. Även om man mätte tiden så var det inte den som bestämde vem som vann. Utan det var stilen var det som bestämde. Och likadant var det i Norge på de tävlingarna man kallade slalom. Slalom var ju bara en av flera lekar. Kneikelom och ivårdslom, uppsilom, svinglom, hopplom. Och hopplom var ju liksom det som sen blev backhoppning. Just det. Och det var ju olika sätt att roa sig på sin lediga tid i Norge. Men vet du om då slalom var, liksom, vad betyder det? Slå är svag sluttning och lå med spår i snön. Löpa liksom. Och kneikelom, det är ju små kullar, små knejkor. Hopplom hör man, svinglom hör man.
Ivordslån var ju det för de värsta våghalsarna. Det var ju ut för stora branter och stup och ibland kunde det handla om att man ska bära med sig en sejdel öl i handen utan att spilla en droppe och sen kunna stanna på en bestämd plats. Det här så lekte man om söndagarna. Framförallt då i Telemarken där, jag vet inte om någon av er har varit i Morgedal, det var ju där Sondre Norheim föddes. Terrängen där, den är ju brant, även om det inte är några stora berg så, men man kan förstå där att det är liksom en utmärkt tummelplats att leka, vilket man då gjorde. Häftigt. Nej, men då de här Mattias Sedarski, han var ju också österrikare, halvblind konstnär som hade drabbats av Nansen-febern och själv börjat arbeta fram en liten metodik, försöka arbeta om det här Christiania-sväng och Telemark-sväng och det försöka anpassa dem till mer alpina förhållanden i Alperna. Båda de här svängarna, de kommer liksom från den norska skidåkningen, Christiania-svängen och Telemark. De namnen fick de 1868 när Aftenposten skulle skriva om en tävling som de hade haft och Sondre Norheim hade skidat 20 mil från Morgedal till Oslo med sina kompisar och sen briljerat så pass att alla blev fullständigt golvade i Oslo. Under hur 17 kunde man åka så. Och då fick man ju kalla de här svängarna för någonting. Så den ena svängen fick kallas Telemark-sväng för det var där de kom ifrån. Och den andra fick bli Christiania-sväng för att de var i Christiania då. Men sen så började ju liksom Sedarski att utveckla stämsväng. Att man stämmer innan man gör skidorna parallella igen. Men Sedarski åkte med en stav som en tripod. Så att det var lite så här, det delade upp kontinentens skidåkare i två läger. Det ena höll på Sedarski, det var det gamla lägret. Och sen Bill Gehr då, han åkte med 2 stavar. Det var ju liksom ingen stödteknik utan det var ju en balansteknik. Modernare och det var ju Bill Gehrs teknik man gick på i Sverige. Så Jag är bara nyfiken tillbaka. Var det, om du vet, hur kommer det sig att de kommer till Sverige? Var det liksom svenskar som ni måste komma hit och lära oss? Eller såg de en möjlighet? Nej, men så, dels har ju norrmännen, de har åkt runt världen. Inte för att sprida skidåkning, men de har ju haft sin bakgrund med sig. Det är därför det blev skidklubbar i Australien och i Kalifornien liksom samtidigt som i Trysil. Utan norrmän hade det inte skett. Men Sverige hade ju såklart också utbyte både med Norge och med kontinenten liksom. Men vi var dels mycket senare. Det är inte svenskar primärt som har fört med sig skidåkningen. Det har ju hänt, men det är primärt norrmän. Men som Ivar Holmqvist, han är ju en skåning från Helsingborg, men han var ju skidfrämjandets ordförande i många, många år. President i FIS. Han var med och startade FIS och var ordförande där i 10 år. Ulles chef på regementet i Östersund. Han hade bland annat varit nere i Österrike och studerat den här Liljenfeldska tekniken som Mattias Sedarski hade hans by hette ju Liljenfeld. Han hängde ju med och läste litteratur och så vidare och han insåg ju också att Bill Gehr var ju mer av framtiden. Men sen tyckte ju då min gammelmorfar, för när han läste på GCI, alltså då det som idag kallas för GIH, Gymnastik- och idrottshögskola. Han gick ju där 25 till 28, där blev han kompis med en kurskamrat som hette Sigfrid Bergman. Och när de började lära sig mer om rörelselära och så vidare som de hade på schemat på GIH, och började de också ifrågasätta lite mer utav Bill Gehrs teknik och skola och tyckte att vi kanske inte är helt rätt ute. Och sen några år tidigare då så hade ju främjandets sekreterare Carl Nordensson tillsammans med en till varit nere i Berlin och varit med på torrskidkurser. Alltså där man står antingen
inomhus i en gympasal eller ute på en gräsmatta och övar skidrörelser. Precis som man har torrsim utan snö. Och då blev de kompisar med dem där i Tyskland. Och sen kom de sommaren efter upp till Sverige. De seglade i Östersjön och kom upp till Stockholm och gjorde ett strandhugg där och råkade med sig 2 filmer. Den ena filmen hette Wunder des Schneeschuhs och den andra hette In Kampf mit dem Berg eller någonting sånt. Just den här Wunder des Schneeschuhs, på svenska kallas den skidåkningens under. Och den blev en bok också. Och min gamla morfar fick syn på den filmen och köpte sedan den här boken. Och den är ju med Hannes Schneider från Sankt Anton. Och när de väl hade liksom snöat in på Schneider så fanns det ingen återvändo. Jag tror det var Sigge som fick en blå folder i handen där det stod priser och allting om hur du kunde liksom gå i den skidskolan. Och då fick de vars 150 kronor utav Ivar Holmqvist från Främjandet och Ulle fick permis och så fick de vars 100 kronor från Sixtus Jansson som var ordförande i skidförbundet för att åka ner till Sankt Anton och gå i Hannes Schneiders skidskola. Och det var ju inte för att de 2 skulle lära sig för egen skull bara, utan det var ju för att se hur lär de ut, hur tänker man, allting sånt skulle de ju suga in i Friluftsfrämjandet, eller då Skidfrämjandet, föra hem detta till Sverige så att Sverige kom ikapp. Och det var ju mycket som förändrades med den resan. Det är väl liksom kanske en av de största milstolparna som svensk skidåkning har haft. Då kom vi verkligen på banan. De tog i allt, sög de i sig. Det var, de stack i januari och var där i 2 månader. Gick först i skidskolan. Första kvällen, då var ju, de åkte i 3:e klass tåg. Det tog väl 3 dygn att åka ner dit. Och det första kvällen när de kommer fram helt utmattade så sitter de ju på hotellet och då kommer Hannes Schneider fram och förklarar liksom att ska man åka skidor så behöver man ha låg fästpunkt. Man behöver ha stålkant på skidorna. Och det hade ju varken Ulle eller Sigge, men det kunde de ju fixa till i Hannes Schneiders skidverkstad. Fräsa ut spår och montera på Lettners sån här stållameller med spårskruv som man skruvade in på undersidan i belaget. Jag har ju faktiskt sådana skidor här. Det vet jag inte om man ser, men... Så alla som lyssnar på podden uppmanar vi att gå in på YouTube och titta in ungefär 40 minuter in på själva... Det är en träskida där det är utfräst i kanterna och så är det inskrivet stållameller där. Och det kunde man göra själv. Man kunde köpa lamellerna och fräsa och skruva på det själv. Låg fästpunkt, det handlar ju om att få hälen lite fastare. Hannes Schneider själv sparkade ju in fötterna i tåjärnen. Istället för att ha tårna där framme så fick ju han snarare kanske mitten av framfoten för att kunna få ett stabilt läge att åka skidor i. Plus att hade du då låg fästpunkt, det var ju den här Kandahar-vajern som du hade där bak. Och innan dess så hade man ju en läderrem bakom. Fick man ner den så att den kunde hjälpa till att dra ner klacken, då satt det ju också hårdare fast även om inte hälen var helt fast. Just det. För man använde ju trots allt samma skidor då till att gå uppför. Hur kommer det sig att det var Alperna och Österrike som Sverige kollade till för att komma ikapp och inte till liksom grannen? Schweiz, tänker du på? Nej, jag tänker... Ja, eller grannen Norge. Ja, men dels tror jag att norrmännen, de gjorde inte mycket väsen av sig för någonting annat än längd. För det första, på 1800-talet, även om vi var samma förenade kungarik, det fanns inte så mycket tävlingar. Det fanns inget OS eller VM eller någonting sånt.
de första nationella tävlingarna var egentligen Nordiska spelen, som var ju egentligen det här föregångaren till OS. OS ville ju egentligen liksom bara kopiera Nordiska spelen och organisera något liknande, fast som passade annat än bara de nordiska länderna. Liksom. Så att det är inte så konstigt egentligen om man ser den synpunkten, liksom att det var inte så mycket idrottsligt utbyte mellan Sverige och Norge på den tiden, och kanske inte mot så många andra länder heller. Liksom. Men sen har vi ju liksom alltid blickat åt Tyskland för filosofer och kunskap och så vidare. Så jag tror Tysklands roll, även om de kanske inte är lika framträdande vad gäller just olika skolor, Österrike och så vidare. De har ju Alper men inte i samma kvantitet. Så jag tror det är nog förklaringen till att det blev Österrike framför allt. Om man säger komma ikapp, var det liksom att komma ikapp hela världen, eller var det att komma ikapp Norge? Alltså det här allra första OS i Chamonix, vinter-OS, gjorde ju svenskarna bort sig. Vad är det för år då? Ja, vad var det? Det var ju 20-tal, kommer inte ihåg riktigt. Chamonix är terrängen allt annat än platt. Just det. Åkningen där var ju också allt annat än platt. Medan de svenska storrännarna som skickades ner, de var ju vana vid svensk terräng. Och man hade inte förlagt loppen, liksom längdtävlingarna uppe på Åreskutan, utan det var ju lågländ terräng i regel. I varje fall hyfsat flack terräng. Och när man då kommer dit, mer eller mindre skämde de svenska deltagarna ut sig. De red på stavarna bland annat. Vilket kontinentalerna då inte behövde göra, för att de behärskar den här moderna skidtekniken. Och det vet jag också att Ulle 1923 fick ju utbilda, det var ju inte specifikt då i att svänga, men det handlade ju mer om skidtekniken då, med att kunna hantera terräng och så vidare. De som skulle tävla i Coupe de France, som var en annan tävling i Frankrike, då gick det bra. Det var ju inte det i Chamonix. Men då kan man ju svenskarna hem alla guldmedaljerna. Men sen just då när Sverige hade gjort bort sig lite där, då blev det ju också en liten törn i den svenska skidsjälen. Det ville man inte skulle upprepas, men samtidigt inser att vissa insåg att vi behöver förbättra det här. Vi behöver kunna hantera backar. Så var det ju en annan del som tyckte att de är helt fel ute där. De förvanskar skidsporten med att blanda in backar i den, för det har inte med det att göra. Så att det var under många år också en liten schism mellan nordiska länder och liksom de på kontinenten om just det här. Det är väl också en av anledningarna till att det dröjde till 1930 innan utförsåkning fick komma in i internationella skidförbundet. 1924 har jag sett. Då var det Chamonix. Sverige tog 4 guld, 2 silver och 1 brons. Ja. Tydligen. Men det var väl över... Oklart, det är ChatGPT, så vem vet om det är rätt? Fråga hur det gick i skidsporterna, eller i skidgrenarna. Ja, men vad hände efter de hade Olle och Sigge hade varit nere hos Hannes? Jo, först var det med Hannes Schneider och sen så skulle de närvara vid några tävlingar, och egentligen skulle de närvara vid VM, men eftersom det var billigare att delta, för då fick du rabatterat boende och fick gratis liftkort eller vad det var till den här. Det var ju det kanske var Parsén-derbyt innan, men det blev billigare i varje fall att delta än att närvara, så då helt plötsligt skulle de delta vid VM, och man kan ju lära sig mer om man då utgår från den här The Lewinian Experimental Learning Model, om man är med än om man bara står och tittar. Så de var ju med i VM och det gick väl sisådär. En annan som låg i ungefär samma härad i resultatlistan var ju Emil Allais. Just det.
fransmannen. Men 3 år senare så kan man väl han hem alla guld, tror jag. Clean sweep. Men oavsett, sen kom hem så skrev de dels en reseskildring om det här som blev en bästsäljare. Sålde lika mycket som Nobelpristagen i litteratur det året det låg på samma förlag. Men sen skrev de ju instruktionsböcker och jag har lite här. Ulle hade ju skrivit det 1931 med Gunnar Dulén som hette Handbok i skidlöp. Och det var del 1. Och sen hade Gunnar Dulén själv gett ut en som var del 2. Men sen skulle ju Ulle och Sigge då skriva del 3 som är den här som heter Slalom och störtlopp. Och den här blev ju liksom den nya riktlinjen då för hur vi ska åka skidor i Sverige. Och det var ju med den här Alberg-tekniken som den kallades då, som Hannes Schneider hade förfinat i Sankt Anton. Och sen fortsatte det ju. Ulle hade en sån här altimeter som han gick ut och stakade ut de första backarna i de flesta skidorterna vi känner till i Sverige idag. Men vad mäter altimetern? Den mäter höjd, så att på den tiden så jobbade man ju på lördagar. Så Ulle åkte ut efter lunch när han slutade. Så åkte han ner till, det kunde vara Vemdalen då där han var. Hovdebacken mätte han ut där då. Började han först när han kommer ner. Så har han en filmvisning med filmklipp då från Hannes Schneiders skidskola och VM och alltihopa. Visar den på kvällen och berättar om allt det här spännande att man kan åka utför. Och då åkte han ju specifikt till ställen där han visste att men här finns potential för en skidbacke. På söndagmorgonen så samlades de där ute och så letade han upp någon lämplig övningsbacke där de kunde åka, och sen innan han gick hem så steg han ut då med hjälp av den här altimetern liksom, var de kunde röja skog för att få en riktig skidbacke. Och så kom de flesta utav de första skidbackarna till i Sverige. Så och sen behövdes ju utrustning. Jag hade ju framme skidan innan. Det här är ju Sveriges första slalomskida. Ulle satt i styrelsen för Eller Jonssons skidfabrik i Östersund och kunde ju snabbt bestämma att vi måste ha en slalommodell. För det fanns inte i Sverige innan, utan det var ju terrängskidor och fjällskidor som man använde. Vissa åkte också även på vanliga löpskidor, tunna smala skidor. Och sen handlade det om att göra stavar. Ulle hade ju redan sedan tidigare ett stavmärke, men de kom ju på ner hos Hannes Schneider att stavarna var alldeles för långa. Så då fick man göra kortare stavar för att åka ut för med. Och sen var det vallan. Där hade ju Ulle också, han hade rationaliserat vallametodiken, för det var ju hysch-pysch tidigare. Kunde inte avslöja vad det skulle vara i, och då var det ju också lite svårt för folk att veta vilken valla ska jag ha under vilka förhållanden. Så Ulle gjorde först en vallningstabell där han strukturerade upp alltihopa, och då använde han sin kompis Utterströms vallor. Men eftersom han själv kokade vallor så tyckte folk, varför använder du inte dina egna vallor? Så då hade han liksom en vallaserie med klibbvalla och kallvalla och klistervalla. Och när Ulle och Sigge var då nere i Alperna så då hade de ju klibbvalla. Och de andra är ju också fästvallor liksom ju, och vallade skidorna för att kunna gå upp. Men då såg de också att men de här andra i skidskolan, de har ju sälhudar och kommer upp ändå. Men då tyckte ju framförallt då de här i deras grupp att det här var ju väldigt märkligt. Det är något häxmedel de har på skidorna. Och så går de upp, men de fattade aldrig att de hade tagit det på skidorna, så de skickade ut någon spion liksom. För Ulle och Sigge hade ju så ont om pengar så de hade inte råd att gå in på restaurangen och äta när det var lunch. De stoppade ju smör i såna här Ulles vallaburkar. Och så hade de baguetter i ryggsäcken. Och när de satt där ute och bredde det här så kom det någon från klassen ut och skulle, vad fan är det de äter egentligen som gör att de kan springa upp för? De äter det här. De äter den där vallan. Det är det som gör att de kan springa upp.
Olle och Sigge insåg ju också det så småningom att den vallan de hade där, det var ju en glidvalla som de andra hade. Och sen så var det ju jobbigt för dem att valla om när de skulle sätta på stighudarna. Trots allt så var det ju mer kraftbesparande att gå upp med stighudar än att gå upp med fästvalla. Så när Olle och Sigge kom hem skapade de den här Rimfors Bergmans hårdgrundvalla som då inte är en kärrbaserad valla utan någon slags paraffinhistoria som man fick mycket bättre glid. Men jag tänker det fanns ju inte YouTube på den tiden. Hur liksom, det är ju en otroligt inspirerande liksom pionjärsanda. Men hur fick de tag på informationen? Ja, men mycket var ju trial and error. Mm. Och det var ju samma med terminologin. Jag kommer inte ihåg om det var nog från den första boken som Olle gav ut med Gunnar Dulén. Då fick man ju komma på termer som passgång, om du rör höger ben och höger arm fram samtidigt istället för diagonalgång och så vidare. Man fick ju hitta på alla de här namnen. Och utförsåkning var ju också ett sånt namn som de döper om där och då, liksom 34. Och då resonerade ju Ulle som att längdåkning är en aktiv form. Du löper, löpning innefattar att du använder armar och ben liksom i koordinationen. Medans när du åker utför, då är du passiv. Och länge kunde man väl säga att det var rätt sätt, eller rätt analyserat, men när man ser till dagens carvingteknik så är den ju allt annat än passiv. Så kanske är egentligen på sin plats att döpa tillbaks det till utförslöpning, men det tåget har nog gått. Men det är ju inte det passiva som det var en gång. Ja, men de kom tillbaka till Sverige och då finns ju en ganska stor milstolpe där. Ja, stöttning då utav allting det här sker ju genom Skidfrämjandet. Den 2 januari 1935 bildade de ju Sveriges första slalomklubb som då föga förvånande heter Skidfrämjandets slalomklubb. Och det var ju efter modell av The Ski Club of Great Britain, Arnold Lunn, alltså han som skrev reglerna för slalom och störtlopp. Där hade man en klubb och det var inte så vanligt med lokala skidklubbar för att det var ganska dåliga. Det var inte så många ställen i England där det fanns en lokal anledning att ha en skidklubb. Medan det fanns det i Sverige. Ganska kort därefter så blev även Östersunds, jag har glömt vad den hette, det var inte skidlöparklubben för det fanns redan. Och Åre bildade ju Åre slalomklubb. Där fanns ju också en klubb innan, men ingen av dem ville ha med slalom. Och det är också en sak som jag själv undrat över många gånger, varför Sverige är det enda land i världen med slalomklubbar. Det finns ingen annan plats i världen där det finns slalomklubbar, utan antingen är det skidklubb eller så är det en alpin skidklubb. Men i Sverige är det just slalomklubb. Gammal politik. Ja, men det hänger troligtvis ihop med att den enda tävlingsform för utförsåkning som verkligen fungerade över större delar av Sverige är slalom. Storslalom fanns inte och störtlopp, du vet det själv liksom i den här första boken, terränglöpning, handbok i skidlöpning, om just då terränglöpning, där skriver ju Ulle själv att det är typ bara i Gällivare på Dundret och Åreskutan man kan åka störtlopp i Sverige. När kommer skidskola in i bilden? Skidskolan, den kommer ju ganska snabbt in i bilden och den fyller ju faktiskt 90 år i år. Jag var uppe i Riksgränsen den 17 april i år. Men man bestämde ju där då, för hittills hade man ju bara haft kurser. Och kurser var ju någonting som du förlägger vid en viss tidpunkt, sen är kursen slut och sen åker alla hem. Men Schneider han hade ju en skidskola och det unika då med Schneiders skidskola, det var ju att han delade upp efter färdighet, nybörjare, medel och avancerad. Och var du nybörjare och snabbt avancerad så kunde du lära dig fortare genom att bli uppflyttad.
var du medelgod och hade inte åkt så mycket på några vintrar och kanske behövde ta ett omtag, så kunde ju Hanne Schneider flytta ner dig. Så att du kom i en miljö som passade bättre, istället för att du skulle kämpa eller ha alldeles för lätt. Som du då får på en kurs. Då var man de som var på kursen, oavsett hur duktiga de var. Det kunde vara väldigt stor skillnad mellan högt och lågt. Så när de då klubbar igenom att vi ska ha en svensk skidskola i Skidfrämjandet, så var det efter Hanne Schneiders modell. Och det var ju där runt jul och nyår 34 som Ulle och Ivar Holmqvist och några andra klubbar igenom det i Storlien. Då tjuvöppnar Ulle skidskolan i Storlien och testar konceptet, hur funkar detta? Men den officiella öppningen, när de öppnade portarna för det var den 17 april i Riksgränsen. Då var det Sigge Bergman som hade hand om skidskolan. Fram till den 15 juni tror jag så hade de 700 elever. Och sen året efter, nu har jag faktiskt skrivit upp det här, 36 då hade de 6100 elever. Wow. Av 4600 i Storlien och 1500 i Riksgränsen. Och sen vet jag året efter 37, då var det lite tuffare snöförhållanden. Med snö i Storlien. Då fick ju inte de fler än knappt 3200, medan man i Riksgränsen, om man haft en bra vinter, var närmare 2200. Och anledningen till att vad är anledningen till att just Storlien vi pratar om, men hur kommer Riksgränsen in i bilden? Men det var väl 28. Om Storlien var 26 kanske då, som Skidfrämjandet köpte Storliens hotell där. Och 28 så köpte man SJs gamla baracker i Riksgränsen. Det är ju Ivar Holmqvist igen. Det är hans försorg. Och i Friluftsfrämjandets styrelse då så satt potentater från samhällets alla klasser. Det var ju ofta någon i styrelsen som kom från SJ, ofta direktör. Alltså chefen för hela SJ. Så det var inte så konstigt och svårt att fixa. Det var nog ganska mycket mellan militär, näringsliv och Skidfrämjandet som idag kanske inte myndigheter och företag hade kunnat få jobba på riktigt samma vis. Men här rekvirerade man och använde varandras resurser till höger och vänster. Och det har ju gått åt väldigt mycket militära resurser för att kunna utveckla utförsåkning i Sverige, kan man ju konstatera. Det är inte militären velat ha någon skidåkning, så då hade vi legat decennier efter i Sverige också. Ja, men alltså för ryktet säger väl ändå att främjandet lite startade för att de ville att de svenska unga männen skulle vara bättre på skidor när de kom till militären. Det är något rykte jag har hört. Alltså det har ju nog hela tiden legat. Men sen tror jag när de satt där på den här restaurangen i Stockholm 1892 på sitt konstituerande möte, så var det väl inte det primärt. Nej. Utan då handlade det ju om att överhuvudtaget visa vad skidåkning är. För det var ingen som visste vad det var nästan. Just det. Det var ju en exotisk sak som nybyggare och samer höll på med i norr. Man förstod ju knappt att man höll på med det i Finland och så vidare. Och det är ändå lite märkligt, för jag vet en kompis som är professor i skidhistoria i USA, han bad mig för några månader sedan kolla upp en kyrka utanför Uppsala i Österunda. Dels är det liksom en takmålning i kyrkan på en biblisk jägare, Esau, som i den kyrkan har fått skidor på fötterna. Han står med sin pil och båge och så skidor på fötterna. Några mil därifrån står Bökstastenen, en runsten där det är en likadan figur med pil och båge som står på skidor. Så man har åkt skidor ganska långt söderut i Sverige för länge sedan, för att bilden i kyrkan, det är världens första målning på en skidåkare. Cool. Alla tidigare avbildningar, det är ju hällristningar eller grottmålningar. Och det är inte riktigt samma sak som en målning med färg i en kyrka. Så det är faktiskt världens första.
där. Men alltså en professor i skidhistoria. Det får du berätta mer om. Det låter ju coolt. John Allen heter han. Det är honom FIS brukar vända sig till när de vill ha någonting dokumenterat historiskt. Och han sprutar ur sig böcker. Häromåret var det en bok med skidaffischer där han tar reda på all fakta om varför och hur just den här affischen har kommit till. Så jag tänker att vi borde ha med han i ett avsnitt, eller hur Joel? Ja, det låter ju väldigt spännande. Han heter ju John. Ja, det var det jag hade i tanken. Det tycker jag absolut ni ska ha. För han kan ju verkligen ge i en större kontext. I och med att han är historiker i grunden då, med ett specialintresse och har väl hållit på att forska just om skidhistoria hela sitt liv. Men han har ju liksom den rätta kunskapen. Jag är ju ingen historiker. Jag bara råkar ha en gammal morfar. Men du har många historier, det är jättefascinerande. Ja, men tack vare boken så fick jag gräva en hel del. Men det här med interski och det här skidläreriet i ett större sammanhang än bara Sverige. Hur hamnar vi i det? Jo, men och det är ju återigen skidfrämjande. Eller friluftsfrämjande, jag vet inte vad man ska... Ja. Då hette de det. Man fortsatte med den här skidskolan och när Olle gick i pension från militären 1950 så blev han ju chef för skidskolan. Friluftsfrämjandets skidskola då. Och då... Förlåt. På vilken skala är Främjandets skidskola vid den här punkten? Många år är det den enda. Om det var det du menar. Det fanns inga andra skidskolor. Sen började ju dyka upp lite privata initiativ. Men de för ju liksom en väldigt liten del. Om du jämför med de här tusentals som Friluftsfrämjandet har i sin skola. De andra, de är inte försumbara. Det är inte de som driver på. Utan de är ju också skidfrämjare. Kommer in i utförsåkningsgänget i Sverige är genom skidfrämjandet. Men när då Olle blir chef då finns den ju i Storlien och i Riksgränsen. Men sen ganska snabbt så kommer den också i Sälen och i Hemavan. Och då är det de skidfrämjandets högfjällshotell och stugor liksom som de har sin bas i. 51 så har man ju en första internationell kongress i Syrs. Det är inte så långt från Sankt Anton. Man då försöker samla skidlärare från hela världen för att dra lärdom utav hur de andra gör liksom. Och höja liksom kvaliteten på yrket. Det svåra här för mig det är att förstå hur får de tag i skidlärare i de andra länderna? För det är inte så att man kan skriva ett mejl. Eller vad är det för postadress till den här skidskolan om jag ska skicka ett brev? Ja, men det är ju litteratur bland annat. Det kommer ju ut skidlitteratur och så via bibliotek och så vidare så håller man sig uppdaterad. Det är mycket det är många som är intresserade så man drar ju i det här från många håll. Jag hade ju kontakt med Sankt Anton. Även om Hannes Schneider fick ju fly till USA. När det var krig. Fängslades utav nazisterna först och lyckades liksom bli befriad tack vare en amerikansk businessman där. Så då fanns inte han kvar i Österrike. Men sen kom det ju en annan, Stefan Kruckenhauser, som residerade på samma plats uppe i Sankt Christoph, där Österrike fortfarande har sitt Bundesheim. Det är väl hjärtat utav den österrikiska skidskolan. Men andra i Sverige hade ju kontakt med andra länder också ju. Och i och med då när man kommer in på 50-talet, Olle får ansvaret för skidskolan här, så försöker han ju liksom få ihop alla de här kontakterna och så vidare. Och på något sätt så Storlien och skidfrämjandet uppdraget att ordna den 4:e kongressen. Då har man skidkongress vartannat år.
Så för 4:e gången i ordningen då så blir det i Storlien. Bland annat så bestämmer sig alla då på kongressen att vi startar en förening och det är det som blev Interski. Det tog ytterligare några år innan de döpte om sig till just Interski, men när de då sitter där och bildar den här internationella liksom föreningen då Interski, då inser ju också Ulla att vi har ju liksom ingen specifik organisation från svensk sida som kan vara liksom, vad säger man, motparten Precis. i Sverige. Då vet jag att det var ju, vad var det, den 12 januari tror jag det var, som Stefan Krückenhauser, han skulle visa den österrikiska skolan. Då åkte de till Åre, då tog de tåget från Storlien till Åre för att visa i backarna där. Det fanns lite större backar där och brantare. Och där visade de upp det som sen blev den här benspelstekniken och den nya österrikiska skolan. Och på tåget tillbaks från Åre, då gick Ulle runt i tåget och pratade med alla de här typ 50-talet svenska skidlärare. Vad de tyckte om vi skulle bilda en förening. Så på kvällen så samlades de och hade liksom ett första interimmöte där de bestämde liksom att Kalle Briant och Kurt Paulsson och någon till, de skulle väl hitta förslag till stadgar och så skulle man ses igen. Och de hade ju bildat en interimstyrelse då med Ulle som ordförande där redan då 12 januari 57, men det formella starten på skidlärarföreningen blev ju på nyåret 58. Just det. Man får ju en så häftig bild där. Bara åka på ett tåg, det går långsamt och gå runt och fundera på ska vi starta. Jag tycker det är jättehäftigt. Men jag tror man behöver tänka också på liksom att vi kommer ju från andra sidan. Och man kan ju tycka att varför hade man inte en skidskola tidigare liksom? Och det är väl självklart att man ska dela upp efter nivåer och så, men om det aldrig har gjorts innan så är det inte så lätt att kanske ha den idén, utan här har det liksom, det är när behoven har krävt det så har de fått komma på någonting och då har det blivit lösningen och så har det ena lett till det andra. Men om man jämför liksom med Danmark, nu har inte de riktigt samma förutsättningar. Det är inte allt för olikt i halva vårt land, i varje fall terrängen som är i Danmark. Sverige är ju ett platt land med lite fjäll. Men de hakar ju på långt senare. Danskar är ju inte mycket sämre på att åka skidor än svenskar. Det är faktum att det är högre andel danskar som åker skidor än vad det är andel svenskar. Men att sen att de har mindre elit, det är kanske inte... Men precis, för de är ju väldigt skidintresserade i Danmark. Ja. Jag har en fundering. Olle själv, när det blir så 80-tal och hans kanske närmar sig 90-tal och han är ganska gammal och han ser tillbaka på alla de här åren. Hur ser han på utvecklingen av skid-Sverige och skidskol-Sverige? Vad är hans egna år, vilket stort arbete som han har varit en del av? Så jag tror han var nog mest nöjd med att Ingemar Stenmark hade kommit fram. Ja. Han har ju rivit ut sidor ur sina gamla böcker när han har övergivit en viss metodik. Då har han liksom kryssat över. Och... Så att alltså komma ihåg till nästa bok ska inte ta med mig det här. Exakt. Ja. Jag tror den sista boken han gav ut var ju den här. Vilket år är det då? Utförsåkning från 57. Tillsammans med Torsten Kessel och vem var nu den tredje? Ja, men de var 3 i varje fall. Det här är ju egentligen bara mer eller mindre en översättning av Stefan Krückenhausers grejer. De har anpassat det lite efter svenska mått ju. Men det har hela tiden, han var ju väldigt förtjust i österrikarna och kanske inte släppte in fransmännen lika mycket. För det har ju, tittar man historiskt så de som har haft störst influens på hur vi har åkt skidor i världen, det är
Det är Österrike, Frankrike som har växlat lite så här. Sen har det ju varit Stein Eriksen och så vidare, men det har ju ändå varit vidareutvecklingar utav Steins teknik var ju mer eller mindre än hans egen version av Ryaden och så vidare. Så att det har ju växlat mellan dem tills idag tycker jag att det är ganska utslätat. Mm. Om man jämför med förr hade ju varje land hade sin egen teknik, liksom, sin egen riktning. Nu har man Nu ju är det ju insett att så kraften av fungerar det berget inte. som liksom Men skapar det där är ju så förutsättningar. intressant om man drar en koppling till... Jag kommer när vi pratade med Johan Rydén här så pratade vi om skidlärar-NM. Om att på 90-talet där, visst var det då när vi är och seglar, att det var så tydlig stil från varje skidskola. Medan det där också suddas ut. Mm. Så en skidlärare från en viss skidskola åkte på ett visst sätt. Alltså det enda som bör avgöra om stilar skiljer sig emot, liksom, ifrån varandra, det är terrängen. Annars tycker jag det finns terrängen och snön. Liksom. Annars finns det liksom ingenting som motiverar att du ska ha en annan stil. Om det inte är något annat resultat eller någonting sånt du vill uppnå. Ja, men precis. Sverige är ju också, när man kommer på ett interski eller när man tittar sig omkring i världen, svenska skidlärare som har tagit examen är ganska eftertraktade runt om i världen efter att de har jobbat några år och har ofta många år legat i framkant när det kommer till både att fundera kring och tänka och uttrycka sig kring ledarskap och teknik i någon typ av sammanhang med varandra. Vad ser du liksom ur historien som gör att vi är där idag? Nej, men jag tror, nu gissar jag bara. Ja, gissa på. Det gör vi alltid. Nej, men om man tänker på hur Sverige har jobbat med metodiken och tekniken redan från första början. Alltså, om vi backar bak till 10-talet och 20-talet så fortsätter vi egentligen bara i samma seriösa, noggranna anda. Plus att Sverige har varit väldigt lyhörda för att ta in utifrån också. Vilket jag tror är väldigt viktigt. Nu kan jag ingenting om Österrikes skidskola idag eller franska skidskola. Men Sverige är öppet på allt annat också. Så även om Österrike och Frankrike också är öppna så tror jag att svenskar kanske är lite mer öppna för nya intryck. Vi har ju väldigt lätt för att apa efter. Som i musik till exempel, där Sverige är väl om det inte nu till och med var världens näst mest musikexporterande land efter USA, framför England till exempel. Vi har lätt för att ta till oss och kopiera oss och sprida ut. I och med att vi är ett litet folk, vi är inte så många som bråkar om vad vi tycker. Och vi tycker hyfsat lika. Och inte så nationalistiska kanske. Nej, för då, jag känner ju en del österrikiska skidlärare och det är ju mycket tradition som kommer in där också. I Sverige är vi inte på gott och ont, men mycket gott att traditionen behöver inte vara med i de här progressiva sammanhangen, vilket det behöver vara i Österrike. Det är väldigt starkt i varje by att man har äldre med ett stamtisch och så vidare, och är man inte respekterad där så man inte respekterad i byn, och då blir inte din skidskola respekterad heller. Nej, just det. Plus att det är statligt styrt, det är statligt geprüft i Österrike. Jag tycker vi har ett sunt sätt att se på det i Sverige faktiskt. Precis. Ha en fråga som jag tänker jag vill prata om. När blir Främjandets skidskola blir nedpetad från tronen? När och hur sker det? Varför tror du att den är det? Vad sa du? Men om du tittar på hur många som går i Främjandets skidskola, eller? Ja, men jag har ju är försökt att hävda att det är Sveriges största skidskola, för det har stått någonstans eller någon har sagt det.
Då blir jag få backning tillbaka att ja, det kanske är sant i antalet skidskolor men inte i antalet elever. Ja, Men du är ute efter tronskiftet. Ja, Ja, men det har nog en ganska enkel förklaring liksom, för från att ha varit the one and only, och sen är det också här i Sverige, när vi pratar skidskola förutsätter ni tänker utför. Men det är inte överallt man gör det. Det är ju normen kanske, men det kommer ju ur längd också. Men när vi pratar utför så är det ju Skidfrämjandet som är det största. Och när de då börjar tappa mark, det börjar väl ske redan kanske så smått under 50-talet. Är det då Det är de ju för privata liksom, aktörerna vill ha sina anläggningar eller lyftarna vill ha sin egen skidskola? Att de kommer på att här kan man också gå i skidskola. Ja, och att de Turismen äger förändras. anläggningarna bland annat. Skidfrämjandet ägde ju de här anläggningarna innan Riksgränsen, Storlien, Hemavan, Sälen. Men sen avyttrar man ju dem när det kostar ju ekonomiskt. Jag kan inte riktigt den här proceduren, men Skidfrämjandet sålde ju av sina anläggningar till och startade ett bolag som Skidfrämjandet startade, Fjällkedjan AB, som ägdes av Friluftsfrämjandet. Men sen fick man ju avyttra det också, att det är ju med det, alltså att samhället privatiseras ju och de andra får ju också en chans att komma in på banan, och inget annat land är ju någon som är så dominant som de var i Sverige. Det närmaste är väl UCPA i Frankrike. Men de är ju också små på sin ort. 100-tusentals gäster, men om man har tusentals inom UCPA på den orten har man inte 100-tusentals. Men det är när liksom, svenskarnas vanor förändras. Ja, Och att man får en reskassa som ser annorlunda ut än man hade innan. Ja. När liksom, ekonomin förändras i landet efter några år efter andra världskriget. och att det plötsligt är barnen som ska gå skidskolan och inte Ja, just det. de vuxna. Ja. Trots att jag har väl inte haft någon framgångsrik skidåkare som inte har en tränare. Sant. men det var logiskt. Men jag är lite så här, nej, jag vet inte. Man vurmar ju för Främjandets skidskola och att det är på det här. I dagsläget så är det ju strösslat över landet på alla ställen där det inte de stora ställen. Jag tycker det här är ett samtal som belyser hur viktigt det är och hur viktigt det har varit över lång tid att de här små skidskolorna fortsätter finnas. Alltså jag tror det är att få skidåkning i vardagen, för det är ju det som har varit mitt främsta mål med att försöka hålla kvar vid vår lilla skidbacke här och ha någon form av skidkultur här nere. Liksom. Så är det just att ha det här i vardagen, att se det som något naturligt. Inte som någonting du måste resa iväg för. Och då blir det ju väldigt mycket mer komplicerat. Man kan ju resa iväg också, men du får ju mycket roligare. Som mina barn har ju liksom då gått i den här slalomklubben, i Bångabergets slalomklubb. Det är ju inte, de har ju aldrig varit iväg på en enda av de här tävlingarna genom klubben. För det är inte därför barnen har gått på slalomträning där, utan det är ju för att dels få åka skidor. Nu är ju tyvärr då ofta så är det ju duggregn och bäckmörkt. Så det är inte de roligaste förhållandena att träna skidåkning. Men har vi så få tillfällen, då får man liksom åka på de gångerna när det är öppet. Liksom. Men då har vi backen för oss själva efter stängning. Just det här att få den här kopplingen, för när du väl sen åker iväg så blir det mycket enklare och roligare. Precis. Ska du börja från noll när du har åkt iväg, då blir den där kanske jobbiga grejen. Och Så semestern blir inte lika härlig när man Nej. ska också hela tiden vara i en lärande. Jag har ju också en fäbless för norra delen av Sverige. Vi har ju, när vi har åkt för att roa oss på skidor, så har vi ju oftast åkt till Borgafjäll, Kittelfjäll eller Riksgränsen eller Norge kanske då. För att vi tycker det är enklare. Det blir enklare för oss och det blir enklare för barnen när du kommer enkelt dit. Det är så lite folk i backarna liksom, så att det finns ingen risk att någon blir pååkt. Den kan barnens namn efter 3 dagar. Men där terrängen ändå är lekfull och utmanande. Det är ju inte sämre åkning i
på någon av de orterna än vad det är i Sälen. Tvärtom. Jag tycker att det är mycket större variation. Och att men du har terräng utanför pisten också. Liksom, för barnens del så behöver man liksom inte tänka pist eller off-pist utan tänk skidåkning oavsett om den går in eller ut ur pisten. Och var du vill och låt terrängen vara med och forma. Och också då, vilket jag har märkt, åker man med barn, det blir det här med att åka före och sen ska man vänta och så kommer barnen och sen åker man och så kämpar barnen på. Oavsett om det är barn eller vuxna så funkar ju inte riktigt det för den som ska hinna ikapp för hela tiden stress och har svårt att koncentrera sig på sin egen åkning. Och då är det mycket bättre att släppa barnen fria, vilket man kan göra då om man är på en mindre ort. När min son var 5 och en annan kompis då i Kittelfjäll, hans son var väl 6, då är det så pass, det är 2 liftar. Då räcker det med att man kommer överens om att man håller sig till den ena eller den andra liften så kan de klara sig själv. Så får de en 50-lapp i bröstfickan så kan de gå in och käka lunch när de ville. Då bestämmer de själv. Vill de åka samma runda 1000 gånger så gör de det. Och då lär de ju sig från sitt eget perspektiv och inte från att de ska göra någonting som föräldrarna tycker är kul. Och det är också en av anledningarna jag tycker just att föräldrarna ska hålla sig borta från skidskolan. Men du, Nu det ska där jag är motstå fantastiskt. frestelsen och börja snacka om Kittelfjäll här. Alltså, Ja, man ser Joel bara... ja. Men jag är nyfiken på den där, vi har ju fått se mycket av grejerna, men den där röda jackan är ju riktigt snygg. Vad kollar vi på? Och återigen, om du lyssnar, nu kliver vi in på att du måste gå in på YouTube. Nej, men från början, när Olle och Sigge var hos Hannes Schneider och Sankt Anton så hade ju Hannes Schneider en vit keps. Mm. Och med keps är det ju en sån här så kallad sportscap. Gubbkeps kallas det väl idag. I ylle då som du kunde vika ner över öronen om det blev kallt. Det fanns ju inte så mycket andra alternativ som var checka på den tiden. Ju. När man då började med skidskoleriet i Sverige då hade skidläraren en vit keps. Så man visste, var det ju liksom, här har vi en skidlärare. Ja, först var det bara en slump. Att Ulle och Sigge kom hem med varsin vit keps, då ville de andra också ha vit keps. Så det spred ju. Och sen vet 1938 när man examinerade de första med svensk skidlärarexamen, då fick man ett sånt här märke. Just det. Och då hade man det på en nål först. Satte man den nålen i sin, vad man nu hade, skjorta. Man hade ju kavaj många gånger också ute i backen. Just det. Och den vita kepsen kom ju från Österrike. Men sen så började man ha rött på sig i Österrike. I Sankt Anton bland annat då. Och det tog ju Ulle hem. Så det här är ju en Bogner anorak, samma som de hade i Österrike. Och då kunde man ju se på examensmärket här på bröstet. Och rött hade man ju för att det var lätt att se mot snön såklart. Och rött än idag är ju en väldigt vanlig färg på skidlärarkläder. Och jag tycker väl egentligen att det är ju först de senaste kanske 20 åren som man verkligen har vågat gå ifrån. Nu tror jag inte det är någon som tänker på det, men för 20 år sedan så tror jag... Precis, jag har ändå varit skidlärare i typ 30 år. Det har varit överhängande antal röda kläder man har jobbat runt i. Rött syns ju fortfarande bra mot snön, men jag tror också att från början så var det nog många som tyckte det kändes konstigt att ha något annat än rött. För får man ha något annat än rött, då var man en rebell i sådana fall. Just det. Jag har en liten avslutningsfilosofisk fråga. Du som liksom har studerat Olles anteckningar i liv, lyssnat på vad han har som pratar in på de här banden och allt det där. Men vad tror du han hade ansett om att det finns en skidlärarpodd som belyser yrket? Vad tror du han hade liksom... Ja, det tror jag han hade tyckt varit underbart. Alltså jag tror ju att han fick ju aldrig riktigt vara med om carvingtekniken. Det är väl kanske egentligen det större, och sen visserligen skidornas utveckling
off-pistskidans Just det. utveckling också. Så Mm. det fick han ju aldrig vara med om. Nej. Men det är väl det som jag tror hade intresserat honom mest. Jag åkte ju med, i samband med då när jag gav ut min bok för 15 år sedan, så åkte jag med Vivian Wassdahl i Storlien. Hon har många SM-guld i slalom och hon är gammal. Hon tog sina medaljer på 50-talet framförallt. Och hon sa ju också att hon åker ju bättre nu, eller då för 15 år sedan, än vad hon någonsin har gjort tidigare i sitt liv, tack vare just carvingskidorna. Och hon åkte som en katt. Hon var ju hur mjuk som helst i rörelserna och utnyttjade verkligen carvingskidan. Henne får vi också scouta till hösten, Joel. Mm. Jag tror hon bor i Östersund nu. Mm. Men en liten tråd som jag skulle vilja bara att vi knyter här är ju hur kommer skidlärarexamen in i bilden? Ja, men det var ju för att, du vet, Skidfrämjandet hade ju de här, den här skidskolan då bara i Riksgränsen och Storlien. Men du förstår, när man då har 6000 elever en vinter, då kan man inte bara ha en eller två skidlärare, man behöver några stycken liksom. Och för att de inte ska glida isär och så vidare. Plus att det började ju komma upp liksom privata initiativ. För att få någon form av enhetlighet i det här så behövde man ju en examen, och idén är ju helt från Österrike igen. Sigge var ju egentligen den första svensk som hade en skidlärarexamen, för han tog österrikisk examen och blev geprüft. Och då byggde man ju upp den svenska skidlärarexamen på samma sätt, fast vi anpassade den ju efter våra förhållanden. Här var man ju tvungen till att kunna leda en dagsutflykt i fjällterräng. Du hade ju längdåkning och backhoppning också. Det räcker inte bara med att kunna åka hit. Och det var näringslära. Så att det var ju inte bara skidåkning, utan du behövde ju förstå skidåkning ur ett större perspektiv. Och så kostade det 25 kronor då, 1938. Men då fick du ett diplom som var utfärdat av både Skidfrämjandet och Skidförbundet tillsammans. Så 38 var första Examinerar gången. man de första, ja. Och då var till och med Sixtus Jansson på plats, ordförande för Skidförbundet. Så det var högtidligt. Och det var uppe i Riksgränsen eller Björkliden-trakten? Nej. Okej. Jag är inte sagt säker, det kan faktiskt ha varit på Frösön och så också. Jag vet inte. Men troligen är det Storlien eller Riksgränsen. Ja, coolt. En lång historia som fortsätter skrivas förstås. Det är, Jag tycker det har varit jättespännande att det här samtalet sätter ju många andra samtal som vi har haft här i kontext av var det kommer ifrån. Och det är ju ett arv som vi alla på något sätt fortsätter ta hand om. Häftigt tycker jag. Det känns som att jag skulle vilja prata mycket mer om det här. Men det är trots allt, vi måste lämna oss önskande efter mer. Så nu när vi rundar av här, har du från din skidlärarkarriär, har du något minne som värmer dig extra mycket om hjärtat och får dig att vilja komma tillbaka och stå på skidor och hjälpa någon att utforska? Ja, men det är nog faktiskt minne från just Kittelfjäll också. Jag vet, jag hade kommer inte ihåg om det var en liten kille eller en liten tjej, så där vi först höll till vid den här knappliften där uppe och åkte lite, men när hon sen på eftermiddagen liksom kunde lämna det området med självförtroende, och just när du ser någon annan människa har upptäckt samma passion och glädje som du själv har liksom ju. Från att liksom att hennes föräldrar hade satt henne där, för det var bara hon, det var inte fler. Så glad som hon blev då liksom. Det är den känslan man själv strävar efter. Det är väl ett av de finaste minnena. Det är alltid kul att åka skidor med barn. Men samtidigt så tycker jag att skidskola är inte bara för barn. Det är för alla. Alla bör gå i skidskola. När någon frågar, jag brukar säga, förra säsongen hade jag mellan 3 och 73.
Och det var det spannet efter den säsongen. Ja. Nej, men vad fint. Fina avslutningsord. Har du Mm. någonting du vill knyta upp säcken med, Anna? Nej, jag tycker bara att det är superkul att höra. Vi har ju haft ganska många avsnitt som har just handlat om examen, skidlärarexamen. Allt från att man kan ta telemarksexamen, snowboardlärarexamen. Så det är så kul att höra hur de som faktiskt startade det som vi jobbar i idag, hur det var, hur det funkade och inspirationen. Så att, ja, nej, det är superkul. Stort tack till dig, Fabian. Tack själva. Stort tack till alla er som lyssnar. Får vi höras i nästa avsnitt. Det gör vi.